Är Sverige ett rikt land? Varför är den svenska kronan så svag? Och kommer det ekonomiska läget med inflationen och höjda räntor påverka min pension? Och hur måste jag tänka idag för att kunna ha samma livsstil när jag blir pensionär som jag har nu? Kokt eller grillad? Ja, tack. Idag ska vi prata om alla de här stora frågorna och försöka reda ut dem, så det känns ju jätteenkelt. Fint att prata pengar, fint att prata pengar. Fint att prata pengar, fint att prata pengar. Är Sverige ett rikt land? Ja, jag tror man kan säga att Sverige är ett rikt land. Sättet som ekonomer mäter det på, så är Sverige 12:e rikaste landet i världen av ungefär 200 länder. Så, sen är, finns det andra mått. Vi är det fjärde lyckligaste landet i världen. Enligt en amerikansk undersökning så är vi ett av de tre bästa länderna i världen. De tittar mycket på ekonomi. Så, ja, men jag tror man objektivt kan säga att Sverige är ett rikt land. Är det bäst att vara lycklig eller rik? Ja, det bästa är väl både och. Sen är frågan om det ena leder till det andra. Ja, men rik och lycklig är väl bra. Ja, men du sa att så som ekonomer mäter. Mm. Vad menar du med det? Jo, men då tittar man på så här, hur mycket producerar ett land, BNP, hela land. Och sen så delar man det med antalet invånare, så BNP per capita tittar man. Och där kommer Sverige på 12:e plats. De andra som är rikare än oss, det tenderar att vara antingen ganska små länder i Europa, typ Luxemburg, Norge, eller länder som har väldigt mycket råvaror. Länderna i Mellanöstern till exempel, som har ganska liten befolkning, men de har väldigt mycket olje- och gasresurser. Mm. Vilket är lyckligast? Finland. Finland, hur kan det komma sig? Ja, och det frågar sig framförallt finländarna. Ja. De känner ju inte igen sig i den här bilden. Jag får med att de gått förbi danskarna, och danskarna kan förstå. De har rätt så lättsam inställning till tillvaro, med finnarna. Ja, finnarna. Ja. Men faktum är att alla de nordiska länderna placerar sig väldigt högt på den här listan. Och en anledning till det är att dels så tittar man ju på rikedom, vi är alla ganska rika, men så tittar man också på saker som tillgången till sjukvård, jämlikhet och den saken. Och då kommer vi väldigt högt på de här listorna. Sen kan man ju diskutera, och det är många som brukar ta upp det, höga skatter gör det oss verkligen lyckliga. Mm. För det gemensamma nämnaren för de här länderna som är högt är att vi har höga skatter. Mm. Och det måste ju kopplas till att vi får tillbaka en stor del av skatteinsatsen. Precis så. Mm. Ja, det finns ju det här, man brukar säga det sociala kontraktet. Va? Vi köper in på det, vi accepterar det, att vi betalar mycket skatt men vi får väldigt mycket tillbaka. Mm. Vilket också påverkar vår sparnivå. För i de länderna man inte har de här höga skatterna, där tvingas man ju till att spara väldigt mycket. Jag läste en artikel om 8 kvinnor i Indien som hade vunnit 80 årslöner per skalle. Och de flesta satt kvar på pengar, och de satt inte sprätt på pengar. En hade gjort det, och det var på grund av deras dotter hade drabbats av en svår sjukdom, och då drog det iväg. Alltså det är ju så oerhörda kostnader i sjukvård, och där ser man ju att de måste ta höjd för att kunna komma i åtnjutande av kvalificerad vård. Vi får det via skattsedeln, så det är inte gratis, men vi sparar mindre. Ja, vi sparar mindre, det blir en konsekvens direkt. För att vi har den här reserven, det här så att säga, skyddet i välfärdssamhället. Mm. Men om Sverige nu är så rik då, varför är kronan så svag? Ja, det är en väldigt bra fråga, och man skulle ju tro att de här två hänger ihop. Och på väldigt lång sikt så gör det. Återigen, som ekonomer mäter, då tittar man på dels på hur rik man är, men också hur stark export har man, hur beroende är man på omvärlden. Då är kronan egentligen starkare än vad den just nu är. Så då säger man att kronan är undervärderad. Men det kan det vara under väldigt lång period. Det kan handla om saker som att resten av världen missförstår Sverige. Man fokuserar på det som är dåligt i Sverige just nu. Till exempel att vi har haft väldigt hög inflation i Sverige. Och i kombination med att vi har högre lån. Vi har mer korta bindningstider på lånen. Vilket gör att när räntan höjs så blir det jobbigare för svenskar än för amerikaner. Till exempel. Ja, de kan ju ha 10, 20, 30 år. Ja, så exakt. Ja. Så även fast då amerikanska centralbanken har höjt räntan mer än vad svenska riksbanken har gjort, så påverkar det inte lika snabbt de amerikanska hushållen. Så i Sverige. Och det här är något som resten av valutahandlare har liksom sett. Oj, det här, Sverige är sårbart. Då vill vi inte köpa krona eller investera i Sverige. Men sen har det också att göra med att vi är en liten valuta. Dollarn är den stora, euron är den stora, japanska yen är den stora. Sverige är en liten, lite perifer valuta, lätt att missförstås. Och det är kanske inte så många som faktiskt bryr sig så där jättemycket
om Sverige. Även om vi tycker att Sverige är jätteviktigt, men utifrån den stora världen va, så är Sverige inte så mycket i fokus. Och vi har sett andra liknande valutor, Norge till exempel, som verkligen är ett av världens rikaste länder. Ja. Norska kronan idag är ju värd lika mycket som svenska kronan. Mm. Så inte ens Norge har lyckats med sin valuta om man säger så. Men det blir dyrare för oss att åka till Danmark. Köpa en kaffe. Ja, men danskarna gillar ju att påpeka det. Ja. Det är ju, typiskt danska. Ja, och det märks när man är på semester. Men utifrån att liksom, man tänker på Riksbanken och sådär. Det är ju inget stort problem för dem att det är lite dyrare för oss. Att det är en, då stannar vi kvar i Sverige och semesterar i Sverige istället. Och det är ju bra för svenska ekonomin. Men sen har det ju sådana saker att det blir dyrare för oss att köpa saker från omvärlden. Så importen blir dyrare. Matvarorna framförallt. Det är där vi importerar väldigt mycket mat. Där märker vi att smöret blir dyrare. Eller något annat som vi faktiskt importerar blir dyrare. Men sen är det bra för svenska företag som säljer till världen, som exporterar. För då är ju svenska varor plötsligt billigare än de tyska för att kronan är så billig om man ska köpa det här. Så det är ju inte bara dåligt att kronan är svag. Om man nu inte kan då spara lika mycket på grund av att det är tuffare, ska man spara på något annat sätt? Ja, alltså kan man inte spara, då kan man inte spara. Ibland så räcker ju inte pengarna till. Och här tycker jag det är en stor skillnad om man tror man nu att inflationen kommer vara långvarigt högre. Alltså vi hade ju inflation upp mot 10% här för några månader sedan. Skulle inflationen ligga kvar på den nivån, då har vi en situation. För då har vi det här år ut och år in. Men om man tror som jag och många andra att inflationen kommer tillbaks till 2% som är målet, då är det en kortvarig chock. Och att inte spara eller göra en paus i sparandet eller spara lite annorlunda under en chock, det är en sak. Men att ändra beteende helt och hållet, det är någonting annat. Så jag tror att man får fundera lite grann på liksom, vad är den långsiktiga planen? Hur ska jag klara den här kortsiktiga, svåra situationen? Och kontra hur ska jag liksom spara långsiktigt hela vägen till pensionen? Hur lång har den här chocken varit nu, skulle du säga? Nej, men inte så där vansinnigt lång. Den har varit kanske, låt säga att den har varit 2 år ungefär. Men den har varit ovanlig för att det är ju nästan ingen som kommer ihåg sist vi hade inflation. Nej. Alltså jag har ju läst om det, jag har studerat förra liksom inflation. Jag har ju upplevt det faktiskt. Ja, men du är ju lite äldre med. Ja, jag menar det. Man förtränger det som när man födde barn, annars födde man inte en gång till. Jag var ju med på 70- och 80-talet när vi verkligen hade inflation. Ja. Och då blev det så illa som man var tvungen att höja pensionerna 2-3 gånger per år. För man låg på 10% nivåer årligen. Så att det är den situationen som vi har haft de senaste 20 åren, den är ju exceptionell också. Alltså att vi har haft minusränta. Absolut. Så att det är ju... och vi har inte haft någon inflation. Alltså det har ju varit svårt för centralbankerna att tidigare att få upp inflationen till de här 2% som har varit målet. Nu har man haft svårt att få ner det, men nu går det ju åt rätt håll så att vi är på väg ner mot 2%. Men just det här med att vi vet ju inte, alltså vi som individer och företag har ju inte varit vana vid det här. Så risken att man gör misstag, vi pratar ju ofta i såna här sammanhang om policymisstag, politikerna gör misstag. Ja, och den risken är ju stor, men det finns ju också en risk att vi privatekonomiskt gör misstag för att vi är så ovana vid den här situationen, att priserna ökar. Varje gång du går och handlar så är det dyrare. Ja. Och en annan sån sak är att nu säger vi att inflationen är på väg ner tillbaka till 2%. Då. Men det betyder ju inte att priserna faller. Men det tror nog väldigt många. Det är många som tror. Ja, utan det är ju prisökningstakten. Så att priserna stiger inom situationen bara 2% framöver. Så det är inte så att det kommer bli billigare. Men det kommer inte bli dyrare lika snabbt. Men om en sån här chock skulle hålla i sig över ganska lång tid. När ska man börja fundera på, eller ska man då spara annorlunda? Om man har det på ett räntekonto, är det bättre att flytta till fonder? Eller hur ska man tänka där? Men jag tror ett sätt att tänka på det här är att jag ska inte ryckas med av kortsiktiga händelser utan försöka ha blicken lite mer på det här långsiktiga. Sparar jag till pensionen för en väldigt då är det en väldigt lång period. Och då ska jag ska inte fatta långsiktiga beslut på kortsiktiga händelser utan då ska jag liksom försöka fundera men vad är det som är då normalt?
vad kan jag förvänta mig av en aktiemarknad? Vad kan jag förvänta mig av mitt boende? Och det är det man ska fatta beslut på. Sen kan det ju hända att det här kortsiktiga gör att men just nu kan jag inte spara. Eller så får jag en reallöneökning. Nu kan jag spara lite mer. Men då att inte göra det långsiktiga beslutet på en kortsiktig händelse. Nej. Och det är där då är det är risker att man hamnar fel i gungorna. Och då gör man det där. Och sen så kanske man glömmer bort det där. Och sen så blev det fel. Liksom. Man ska aldrig åka handla när man är hungrig. Nej, men det är en jättebra liknelse. Ja. Utan att man ska liksom försöka tänka efter vad är det långsiktigt. Annars är det risk att man tar för mycket risk eller för lite risk. Du ska ta lagom mycket risk. Och vad är då lagom? Mm. Det skiljer sig från hur gammal du är, vad du har för ekonomiska förutsättningar. Det kan ha skillnad om man har två inkomster i hushållet eller om man har en inkomst och så där. Hur mycket risk man också hur riskbenägen man är. Men man ska ta lagom mycket risk för det långsiktiga sparandet. Om ni skulle få 100 000 kronor var idag, vart skulle ni placera de pengarna? Eller göra med de pengarna? Ja, precis. För det är inte säkert att jag skulle spara dem. Men om jag skulle placera dem så... idag får man faktiskt ganska bra, för första gången sedan jag blev vuxen i alla fall, får man ganska bra ränta på sparkonto. Så du pratar om buffert. Behöver jag en buffert? Ja, men då kan jag ha dem som buffert. Om jag vet att jag kommer ha, det är osäkert de kommande åren. Annars så ett stalltips, det är du kan köpa en bred indexfond på Stockholmsbörsen. Då behöver jag inte oroa mig för kronan eller sådana saker. Då har jag bred och billig exponering mot aktiemarknaden. Mm. Och vad skulle du göra? Nej, jag skulle ju allvarligt fundera på att hjälpa mina barn med amortering på deras bostad. Eller öppna ett sparkonto på Folksam i det som kallas för kapitalförsäkring. Som sköter sig själv helt enkelt. Det är verkligen skönt med så här raka besked. Danskarna är sämst, Norge är inte bättre än Sverige och Finland är det lyckligaste folket i världen. Man undrar dock lite hur de har gjort den där undersökningen, eller hur? Men anyways, pensionssystemet i Sverige, det kan du lita på. Men det är nog ändå bra att spara lite extra. För som vi hörde så betyder ju inte lägre inflation att priserna går ner. Jättedeppigt, men nu är det vad det är. Så spara lite extra så du kan få den där guldkanten på tillvaron när du blir pensionär. Det är ju det som är fördelen när man kommer mitt i livet, det är ju att ungarna... flyttar ut så att, Jag tycker det var toppen. Först och främst att det diskbänken hemma är lika ren som man lämnar. Det är ju en helt fantastisk känsla. Men att man faktiskt får lite mer att röra sig med. Och då kan man ju också kanske öka sin sparinsats ifall det finns ett behov av.